Har du kommit någon vart? Inte så långt. Det är ganska många punkter på listan som är rätt tradiga. Tradiga? Alla punkter på den listan är extremt viktiga. Jo, jag vet. Men jag tänkte vi kunde börja något lite roligare. Det måste finnas någon bra punkt här. Den här, den blir bra. Den skånska geten. Vad fan är det liksom? Du menar den skånska getin? Getin? Varför har du stavat det med G då? Det är som att kunna skilja den från den tibetanska getin. Men varför behöver du göra det? Det är som att man skulle stava olika på en afrikansk elefant och en indisk elefant. Ja, men det gör man ju. Är det en engelsk elefant stavar man ju det med PH. Jo, i och för sig. Varför skriver du med skrivmaskin? Jag tänkte ta det säkra för det osäkra. Du skrev ju alltid på sån där data. Och reptilerna fick ju tag i dig. Ja, det kan ju ha varit för jag skrev med data. Och de har säkert uppfunnit data för att kontrollera folk. Fan, bra tänkt, Kenneth. Tack. Man har ju sina stunder. Jaha, vad är det här då, Lefo? Morgan, vad är det här? Jag sökte lite på triumviratet och då kom det här upp. Det här är en Facebookgrupp för Önskans triumvirat. De verkar vara en grupp lajvare, fast de rollspelar som reptilier och nazister och allt möjligt skit. Känner du till det här? Va? Nej. Jag har också hittat att du var medlem i den här gruppen ett tag, men att du gick ur eftersom du inte tog dina konspirationsteorier på tillräckligt stort allvar. Tror du verkligen på det här? Du kan inte tro på allt du läser på interwebs. Vem som helst kan ha skrivit det här. Det kommer från rätt röv. Dessutom har du ju själv skrivit det. Gick ur triumviratet-gruppen idag. Oseriösa fjantar över de är. Blir mer och mer säker på att de är illuminati och reptiler hela bunten. Tur man kommer ur med livhanken i behåll. Kenneth Hyvel gillar detta. Vi kommer inte att sakna dig. Akta så inte utomjordingarna tar dem nu. Jag vet inte vem du är, men det här är guld. Tack för underhållningen. Det där har inte jag skrivit. Nej, och vem har då gjort det? Det måste vara reptilierna som har hackat mitt konto för att lura dig. Okej, släpp allt ni jobbar på och kom med. Vi har en geti att fånga. En geti? Med G! Men seriöst. Tror du på fullt allvar att det finns getis? Absolut. Det senaste mytologiska djuret vi letade efter var ju bara en bluff. Jo, men jag känner på mig att det kommer vara annorlunda den här gången. Tror du verkligen att en stor hårig björnapa skulle kunna undvika att bli sedd av människor så här länge? Ja, du får göra som du vill, men jag tänker inte hjälpa till. Och sent. Ja, men kom igen. Vi befinner oss idag i Själspökeskogen i norra Skåne. I de här skogarna sägs att det finns en mystisk hårig best, en överlevare från stenåldern som har gömt sig från människan i tusentals år, nämligen den skånska getin. Den skånska getin är nära besläktad med den tibetanska getin, storfot och sasquatchen, men den skånska getin är familjens doldis. Medan det finns mycket bildbevis för att till exempel storfot finns. Men det där är inte bevis. Det är bara någon snubbe i en gorilladräkt. Du, jag tycker att det ser ut som bevis och det är det som räknas. Medan det finns mycket bevis för att till exempel storfot finns, så är det hittills ingen som har lyckats fånga den skånska getin på film. Men idag ska vi bli de första som lyckas. Om vi har riktig tur, kanske vi till och med lyckas fånga in den. Den skånska getin är världens minst kända storfotare. Den har bara setts till 7 gånger och alla gånger har varit i den här skogen. Vi bestämde träff med Jonathan Ramkärn, som säger sig ha sett getin vid flera tillfällen för att ta reda på mer om den. Ja, jag har ju sett den där getin 7 gånger, va? Första gången var jag ute och gick med hunden i skogen. Och då plötsligt började hundajäveln skälla, va? Så vänder jag mig om och kollar. Och då ser jag den. Mitt bland träna, vet du. Stor och hårig med horn och grejer. Har du en horn också? Jaja, fan. Det är ju intressant. Sen andra gången var jag ute och hängde upp tvätt. Och då helt plötsligt bara stod den där och stirra. Och jag där. Jag tänkte, ska han sno mina kallingar nu? Det som jag köpte bara här om veckan. Nej fy fan, nu springer jag och hämtar hagelbössan. Men han kom inte närmare. Och sen skulle jag bara snabbt sätta på mig glasögonen, va? För jag har aldrig dem på mig när jag hänger upp tvätt. Och när jag kollar upp igen så är han borta. Puts väck. Helt otroligt. Efter intervjun var jag omtumlad och skakad över hur nära den här mannen kommit den skånska getin. Vilken fara han utsatts för. Hade getin varit hungrig just den dagen och gått till attack, så hade han kanske inte suttit där och pratat med mig. Och nu skulle jag ge mig in i samma fara. För att hitta ett sätt att locka fram getin har jag analyserat Jonathans ögonvittnesberättelse.
Första gången han såg getin hade han sin hund med sig. Nu har jag och ingen hund va? Men jag smet in på Ica och köpte lite hundmat. Det borde funka ungefär lika bra. Andra gången attraherades getin av en smutstvätt. Så där får jag med mig de här smutsiga kalsongerna. Med lukten från de här två så borde vi kunna locka fram den. Vi har även satt upp kameror på olika ställen i skogen som ska fånga getin på film. Så nu är det bara att vänta. Jag har suttit här och svettats röven av mig nu i 4 timmar. Jag fattar inte vad jag gör fel. Hängde du upp kallingarna som jag sa? Ja, men det hjälpte inte. Jag till och med klättade in dem i hundmat. Ja, så du har redan gjort det. Det var precis vad jag tänkte föreslå. Men hur ska vi göra då? Ska vi säga att geten är så skygg att vi inte kunde hitta den, men att den ändå finns där ute någonstans? Nej, det blir inget bra. Det gör de ju redan i alla andra Stofots-dokumentärer. Vi måste få geten på film om folk ska tro att den finns på riktigt. Men du, jag ska se vad jag kan hitta på. Under tiden så gå lite längre ut i skogen och se vad du hittar. Det är väl värt att försöka, antar jag. Hej. Vad vill du, Morgan? Eftersom att vårt lockbyte tydligen inte var tillräckligt kraftfullt har vi begett oss längre in i skogen för att leta. Och har vi riktig tur kanske vi till och med kan Shit! Hör ni det där? Den skånska geten. Nu ska vi fånga den. Där gott folk har ni beviset. Den skånska getin finns verkligen. Nu ska jag hem och se om mina inre organ är hela. Vi ses i nästa avsnitt.